Och boy, det här var det bästa konventet någonsin! Hej allihopa, det är Autorus här. Jo, jag var på konvent nyligen, nämligen Storkon i Storvreta. Det är första gången jag var volontär, så det var mycket spännande. Så jag fick den här väldigt snygga tröjan därifrån. Hur som helst, det jag fick göra var att kolla väskor i garderobsavdelningen, ni vet. Det var inte jättemycket att göra under dagarna, men jag hade en trevlig grupp av, på andra sidan, kallad sovsalsansvariga. Och det var en trevlig grupp. Deras gruppledare var en vän till mig, Melissa, och en kille, Wilhelm, som jag känner från tidigare konvent. Så jag och de satt och myste i deras soffhörna och kollade på lite strunt på deras dator. Så det var inga problem alls att jobba. När väl arbetspassen var slut och jag kunde njuta av konventet så tog jag massa foton. Vi såg lite go-kartande, vi såg Jesus, han är med på nästan alla konvent. Och såklart var jag den otroliga Uppsalas alldeles egna spindelman. Och jag träffade min spindelbroder, Scarlet Spider, och vi tog såklart en massa bilder, ni ser här. Klonkrigen, vem är den riktiga? Jag är den riktiga klonen. Nej, jag menar, jag är den riktiga Peter Parker. Just det, inte klonen, du är klonen. Men sen kom vi på att vi är bröder, så vi kramas istället. Och vi hade otroligt kul att tramsa runt. Om ni känner till ett konvent video som heter Take Me Away, Spider-Man, så kan man säga att vi försökte göra det fast med bara två spindelmän. Men vi hade också jättekul, för vi träffade den här röda luvesnubben som kom med, och vi tramsade runt allt vi kunde och körde lite go-kart och fick den här underbara bilden som togs på konventet. Så vi lyckades bli höjdpunkten, så det känns väldigt kul. Men såklart, sen har vi allt underbart med konventet, så är det ju alla cosplay, alla som verkligen sätter in allt med kläderna och sminket. Som den här Jafar-snubben. Och såklart, jag tog många gulliga bilder, för det fanns massa trams och gulligt att ta på sig. Men då går vi igenom ett par stycken bilder här, som ni ser. Massa roliga saker, säkert några ni känner igen eller så, och saker som helt enkelt bara är skoj. Och det är alltid skoj när jag får pröva på andras cosplay-delar och sånt. Och man får träffa väldigt många kända anime-karaktärer. Väldigt skoj. Och självklart så kollade jag in deras cosplay-tävling. Kände kanske inte till jättemånga av karaktärerna eller fick särskilt bra bilder. Men det är alltid skojigt att se allt det kreativa hos folk. De som verkligen lägger ner allt jobb på det. Jag vet inte om jag själv kommer lägga ner så mycket jobb på en cosplay något år, men vem vet. Men det var allt skoj jag fick av det här konventet. Jag ska försöka vara lite mer aktiv och jag annonserar ut nästa gång. Jag sticker till något stort konvent som till exempel Närkon, vinter eller sommar. Vi får se. Så ja, vill ni gå på konvent eller tycker det vore kul att gå samtidigt som jag, så ska jag se till att ni känner till det i god tid. Så, och vi hörs nästa gång.